Tystnad! Tystnad! Klappa. Tagning! Klappa. Varför ingen sån här klappa-grej? Det här är, alltså förlåt, men, det här nej, är nej, det sjukaste som har hänt mig, tror jag inte. Där, nu kör vi. Det är det. Alltså jag kan inte skriva. Jo, det vet jag. Hej! Hej! Det är precis där hon stod! Jag vet inte. Vad heter han? Fuck you. Fan, vad är det? Hej! För helvete! Sluta, snälla! Höga knän! Ja. Nej, vi får ju vad är det nu? Nej. Ha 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 ha. Alltså sluta, alltså du står inte och ler i mitt ansikte. Jag vet att du har ryggen mot kameran, men du kan inte kolla på mig sådär. Alltså lite mindre. Vad